Jag sitter här med Johan Pettersson, ombud från Örebro och före detta viceordförande i CVF. Vad är din allmänna kommentar över stämman 2011 i Åre? Att det har varit en stämma med relativt få stora strider. Det har varit ganska beskedligt ändå, även om det såklart har varit en del långa debatter. Men jag tror att det har att göra till stor del med att alla var där för att välja en ny partiledare. Och det var det som blev den stora, liksom, den stora händelsen. Och det gjorde också att man inte tog några riktigt infekterade strider på samma sätt. Hände det något oväntat på stämman? Ja, att man röstade igenom förslaget om att Sverige inte ska införa datalagringsdirektivet var väldigt oväntat. Och det var också väldigt oväntat att partistyrelsen inte hårdare försvarade, så att säga, sitt förslag till beslut att man inte skulle rösta igenom det här förslaget som det blev. Det var väldigt oväntat. Jag tycker att det var väldigt bra att det blev som det blev, därför att det är en ideologiskt viktig fråga för Centerpartiet. Och nu har vi faktiskt genom ett klubbslag hamnat där vi ska och där, ja, integritetsspåret i Centerpartiet är återupprättat, och jag tror att det är viktigt. Kommer vi få se flera sådana här kovändningar eller ska vi säga förändringar framöver, tror du? Det är svårt att säga. Nu tror jag inte att det är... Jag upplever att det nog ändå är så att vi är ganska trygga i många av de saker som vi tycker. Sen så ska vi komma ihåg att ett nytt partiprogram ska skrivas. Ann Johansson måste börja forma den politik som, så att säga, hon ska göra henne känd. Och det kan ju komma att innebära att vi måste ompröva vissa saker. Så kan det vara. Så har det nog varit med de flesta partiledare. Men... Om vi då tittar på Annie och Annie Lööf då. Hur kommer det gå för henne som partiledare, tror du? Jag tror att det kommer att gå bra. Att hon är en person som fungerar bra medialt och är en duktig representant för sitt parti är det nog ingen som betvivlar, men det som möjligtvis hade kunnat vara ett problem för henne var om förankringen i partiet inte var tillräckligt stark. Nu tycker jag nog, är det någonting man kan säga om den här partiledarprocessen som har varit, är ju att Annie har ett enormt starkt stöd, och därför så talar väldigt mycket för att hon kommer att kunna bli en stark ledare för Centerpartiet. De tre partiledarna för de övriga allianspartierna var där. Vad betyder det att de besökte stämman i Åre? Jag tror att det visar att alliansen lever. Alla de små partierna i alliansen som ju har backat i valet har ju pratat om att nu måste vi kunna föra mer av en egen politik. Och det är klart, det har ju säkert fått en del personer att tvivla på hur länge alliansen håller. Att de var där på plats idag och var nog ett sätt att visa att alliansen finns och lever, den är stark, och man ville nog hälsa Annie välkommen in i partiledarkretsen, och det var symboliskt viktigt. Hur kommer Annie Lööf att klara sig i den manliga trion med lite äldre herrar då än Annie själv? Jag tror att de kommer att klara sig alldeles utmärkt, och det är ju, jag tror att det är positivt att vara ensam kvinna också. Det har ju Maud, tror jag, tjänat på att vara också. Dels när hon står på rad så är ju hon färgklicken, för hon har inte mörk kostym. Men man blir känd av att avvika, och det kommer Annie också göra. Om vi jämför de två, Maud och Annie, vem kommer har Fredrik Reinfeldt, tror du, haft och få ha svårast med? Har det varit Maud eller kommer det bli Annie? Alltså, jag tror, alltså, som jag, det lilla jag vet är ju att Fredrik Reinfeldt och Maud Olofsson har fungerat väldigt bra ihop som personer. Så att det är möjligt att, eftersom man inte känner Annie lika bra, att det inledningsvis kommer inte att vara samma starka band mellan ledaren för Moderaterna och för Centerpartiet. Men jag tror inte att Annie är en väldigt trevlig person, så att jag tror inte att Fredrik kommer att ha några problem med henne. Det tror jag inte. Och det handlar inte bara om Annie, utan det handlar ju också om hela Centerpartiet. Hur kommer Centerrörelsen att försöka ta revansch 2014? Hur man ska göra? Ja, du. Bra fråga. Kommer man att göra det, kanske min fråga handlar om? Förutsättningarna finns, men alltså, Sören Holmberg sa ungefär vid den här tiden före valet 2010 att alliansen är rökt, därför att man låg så pass mycket under i opinionen.
sen så vann man valet. Och precis lika svårt är det för mig nu att säga exakt hur det går, för väldigt mycket kan hända ganska fort. Men förutsättningarna finns. Vi har en partiledare som är omtyckt i partiet och som också, tror jag, har förmåga att lyckas. Men sen så börjar det också, tror jag, alltså, valet av Annie har gjort att jag tror att ganska många av väljarna kan känna någon sorts trygghet i var partiet kommer att befinna sig politiskt. Och det tror jag är viktigt. Så att, ja, det kommer nog kunna gå bra det här. Och sista frågan, om du ska få betygsätta stämman i år 2011 på en, säg, 5-gradig skala, vad skulle du vilja sätta för siffra då? Jag brukar alltid i sådana här sammanhang vara restriktiv med 5, så jag sätter en 4. Med det så tackar vi dig, Johan Pettersson från Örebro. Tack! Tack så mycket. Tack.